Känner du som chef att du gör allt för att teamet ska må bra, prestera på topp och samarbeta för bästa resultat, men att ni ändå inte når hela vägen fram? Då har jag ett bra tips till dig. Ett tips är att jobba med strukturerad in- och utcheckning på möten. Det går snabbt och är ett väldigt kraftfullt verktyg. För dig som ledare är det ett sätt att se alla. Och det ger dig även en indikation på var alla befinner sig just nu. Så här kan du göra. Börja med att förklara varför. Det här gör vi för att alla ska få komma till tals vid minst två tillfällen under mötet. Vi får också träna på att lyssna utan att kommentera och värdera. Och vi kan landa i det som vi ska fokusera på här och nu. Ett sätt att checka in och ut är att alla i rummet säger tre ord. Vilka ord som helst. Det kan vara förväntningar, oro inför något, vad jag tycker om vädret och så vidare. Du som mötesledare upprepar de tre orden och går laget runt. Att hålla sig till tre ord är bra, för det får alla att sortera och formulera sina tankar. Säger alla kaffe, regn och kundmöten dag efter dag, så är det ett tecken på att gruppen inte utvecklas och en tydlig feedback till dig som ledare. Om någon säger trött, less, tankspridd, så har du något att hantera, men det är också ett kvitto på att gruppen är trygg med att olika tankar och känslor får uttryckas. Använd den här metoden både för att starta och avsluta möten, workshops eller events. Vill du lära dig mer om hur du kan jobba för att skapa välmående och högeffektiva team? Ta gärna en titt på vår utbildning Bygga team som ingår i vår populära ledarcertifiering. Stort lycka till!